Qué buen Malcolm. Þess að nekk tós um þess að þeir kalla fostur tökku. Higgir, hvert eitt fostur? Að fostur eitt menneska inni og í laufmörunni á mammasöinu. Þeir það fær næring í sjökkum nálvastrangin, það fær næring frá bónlis frá mammasöinu inn í sunn nálvastrang. Og svo snart fær það næring, vitamínir og allt. Og sjökkum bláu, eller inn í bláu. Og það andar ekki luft. Ég veit ekki, ég skal ekki segja að það svöldi vatn, menn þeir umsluta af vatn, þeir eru í vatni. Men higg, hvis við teka það upp til það stund það er fætt, ja, så til ongi anna kjent til að þeir eru í vatni, til ongandi sel dagsins ljós, og svo blir það fætt, og það sem ur vatninu, og það andar luft, og það ser og upplifir heiminn. Það tablífið menneska? Men sjá vant ikkje. Hvað var múnurinn? Ærinn til að verða í vatni. Og mann og gjörst kanningar ég að segja þetta, þú sér að segja þetta ausinu, til kanningar gjörð er að hvis du, að hvis mamman er traumatiserat í krudd og svo, svo merkir það vatni, það blir fætt til púrasta, þú veist, til rasslúslíi, þú veist, þú veist, þú veist, hvis þið gengur og úl og hundagodj og áfrýur og rokkur og larmandi musikkur, svo er batni ósni átryggt. Og þú kannst suttja það á hjartaslottnum. Men hvis mamman er ráli og þið er ráli musikkur, kannski, og mann er ósni kannið til þér, við að foreldrinni tósa við batni, að pappinni fer hann holdt til meðan, til meðan á konusvinni, og hefur tósað við batni og mann ser að batni reagerar og hefur þú gjörst þegar flóri mannar áren batni blir fætt svo kennir batni röddina til pappanum bænaðum og það er sem rjútt þú hefðan tósað við áren og ég mæni við hefum eitt nervasystem við hefum hæla sem fungerar og allt þetta hér batni kann hæra okkurst sagt þú. Það finnast menneskir sem eru blind. Hugsa það á einu löttu. Það finnast menneskir sem eru blind, sem hefur verið blind allt löfu. Þetta batni, það hæri fyrir þeim þú ekki sér. Það hæri fyrir þeim þú ekki sér og það kann hugsa, það kann drauma. Ná ég vil segja þær það. Eftir bóiblinu. Það sem kalla verur fostur tökka. Það er ekki annað en fostur mór. Skuldu nekka verið fostur tökka. Svo hefði það verið það að við að hvert þetta barn hefði ringt eller mamman hefði ringt. Við erum náttúrulega að teka fostri. Svo mann títja fostri út og passa patta. Hvað er þessu kvösina her? Og hefði það nú gott. Ferða nokka fögi. Það er verið fostur tökka. Það er verið að títja fostri út úr lúmörni og passa på að það ekki drýpa það. Men hvert verið gjörst? Ég tók vörst hvað verið gjörst. Það er verið að nál við hvort stundin inn úr bútin á mamminu. Þess að mann siktar eftir höddunum eða hjartanum en leng nál og svo verið að spreita öll annað gift úr batnum svo það dór til þess að mann vil vera nöklunda humanur. Og svo liggur mamman her og svo fyrir mann inn og mann stingur hól á setjinn, mörlufspósan, eller setjinn, eller hvað mann kalla þetta. Svo vatnin kemur út og svo súkar, mann súkar allt vatni úr og svo súkar mann upp bóin, nátt vall, tói vettan, svo er það nér stöndjinn og mann halar upp bóin og þetta annað bóin, ein arm og næsta arm. Og svo tóa mann, svo nekkur út sem mann fær, mann höttu passar sér út, svo kvar mann að tónginn hér og knúsa þess hundur
Och så tror jag allt kommer ut så lägger man då bord här här vid den finns alla pastan där så lägger man då pusselspel. Det är sin man så är det sin mördare lagt ner. Det är sin lagt ner mördare ner. Så lägger man det här, okej, nu är det allt här och så kommer man till skräll. Att människa för skräll. Det som stod läst när det var blå att det var hanton eller så det till kristen eller vad heter det då? Det skulle söndags på vakna och stanna med utras där. Låt oss kontakta några vers ur Bibeln. Det var Lise Fils. Men det gick upp för mig att en tag Paulus skriver i Galaterbrevet 8:15 att han var utvald av Gud arna med geten i målivet. Låt oss bara läsa det här först, eftersom vi nämnde det. Gal 8:15. Är du gal? Nej, är du inte gal? Anker är gal. Det är gal, ut av landskapsrörelsen, det är gal att det är häxorna som vill jag, som trösta och arbeta för friare fostertöcker, att det skulle vara banna vid löv. Och ögonen för mig framt fostertöcker skulle vara dömdor efter tog att han har mistat människa. Galater brev 15, men ta inte hava i gode som tillkila i mig, tills jag kila i han från, kila i han till. Tillkila i mig från mörlöv i mörmöjnar och kattla i mig vid nöjsynet. Han tillkila i mig från mörlöv i mörmöjnar. Ja, så har han, så har jag god en plan vid honom. Paulus skriver sig bara här ett sån ägna för gottfinnelse. Det är Guds år, det är sannhöjt. Hette är Guds år och hette är Guds vilja och tanke som ständer här. Paulus vär tillkila vår framöverlöv med vår synar. Kvar som mamma säger drip igen. Så är Paulus en kjurfattor. Så är Paulus en kjurfattor. Och det samma ständer i Jeremia 8. Här är det Herren som sitter av Jeremia. Så är det så. Guds munnor säger detta vid Jeremia. Det är häxor. Det är mördare häxor. Och till som tåsar för er fosterdöcker. Allt fosterdöcker mår. Ösene. Under tajt er att här. Nej tökar det. Kväta så er. Lätt just petty ut det. Där ska du få en tunn. Förstand för gante av botla. Du var snär mivlaka med norr i norrödjön. Som säger till att fosterdöckelöven ska strammas. Men ska inte förbjövast. Hon ska vurs förbjövast. Ett fosterdöck är mor och allt annat. Och mamman som väljer att främja det, och laknarna som främja det, och sjukvårdssystrarna som hjälper till, det är ett som mördarar! Jeremia 8:5. Ären är mynda i till kvinnon. Ären är mynda i till kvinnon. Kände är till. Ja, hvis jeg godmynda i Jeremia, og hvis jeg godmynda i Paulus, og kjente dør, og kattla i dør, og har en atlan vitt av, og vil de bruka dør, så hever han øyne en atlan vi ætlo menneskjon. Andre mennesker må være enn noe annet. Og så drepa de deg. Tidder du mordere. Og hvis tidder ikke vende om, og sant og øske, og djeva seg snær, så vil jeg dømt. Som mördare är av gode att döma dig och vara i helvete. Allt så mål. Men bara fortälla dig om. Ören är mynda i till kvinnon, kände jag till. Och ören tog oss fram ur mörlöven och halka jag till. Ören tog oss fram, ören är mynda i till. Ja, men när mynda man till er början.
Så han var Jeremia, var Jeremia fra tog god mynda igjen. Hikk, her Jeremia, hikk. Nu kommer han her. Og så tar jeg foster, jeg bare tog jo det her. Eller hva det er, var det tverrvig, eller var det tog jo det? Helt tog jo. Jeg har alltid tog jo det her. Tek mig ikke ordentlig ut til. Anna var tog jo det her, det var det tog jo viker. Da blir jeg hjertet slået. Og sen du var den vanen eller noe annet, så alt kom her, neglene og alt. Og da det bare trutt av vanen, så det, du var fullt, altså du vet. Da alt her, det skal bare vekse i stødd. Det menneske. Og det trobeløkker, det trobeløkker ved mammen, mamma ble sjuk, og hun ble dødja, og hun ved baden, og hun ikke vil teka fosteret. Så teker man fosteret og behandler det, man passer på at det ikke, det er luttet baden her, tar det baden. Tar det baden! Jeg kvetter måneren. Nei, man helder det, da helder man det å være baden, men henne, tar hvis mamma vil teka det, eller hvis vi evitaler mammaen at la teka det, så det ikke baden. Det bare en klumper av cellen, som fikk noen marla sønder og blekke skrell. Det kan da helvetes mørter her! Det kan da helvetes mørter her! Det kan da helvetes, helvetes, helvetes mørter her! Det kan være glede for det her, vi ikke lever i 1600-tallet noen, og et seg som konger i følgen. Min første lever Gjer hei verit her, at öll tid som var landsikrusnum på nekra mata, hefa virka vi og i nekra i fosturtöku, hatt vi hatt högt og i margin. Hvert er ögnet og i nætukon? Ta var góta det du verit. Og det er vi for boi at ikkje fosturtöku i öll landnum. Og tann som gjörde det. Hei veri refsaver som mordare, og mordare refsa man vi a drepa dår. Hei veri tikkara støva hvis jeg var kongur fargen. Ta var god. Tu tid ero mordare. Og hatt det slipper ikke å gjøre i alle rævur, til det var noe stort av tøy. Til litt ærende genka. Nå var det alt trusj, så var det knapt det sørte trusj. Og så var det alt fjers, at finnes altså grav og hærende. Ja, nå får jeg kjøtt og dodja. Ja. Ta skal du framfyre godt og himmelen noen. Og er du ikke ta omvendt, og er du ikke ta hjatt av denne synd, og be Jesus vaska dina syndborstur i sinum dyra bara blåis og sast hon öll og du vil dømt ikkje bara som en syndare men som en mördare. Salmur 139 og i Jesu navne. Jeg ekvislegur, jeg ekvislegur. Du jeg heti at det. Åh, hans mer enn færlig, han har sikkert funnet på drip. Jeg har ikke funnet på drip, men hvis jeg drept nækka mennesker, så er vi det mordere. Men jeg sier til deg, hvis jeg satt som konger, hvis jeg satt som konger i færlig, så har jeg pøypet en søren dans som jeg har haft et annet liv. Det er vøyt hva det er at jeg sitter ved valden når jeg lander, ta hever god givet her. Nækka som øyder et svør til å refse ildgjører her. Og du har tænare under gode. Høy det her, høy det her landstyrsfalsk først er i det. Det er egentlig valgt til at ærette folk. Ikke hvem som helst, men ildgjørerer. Og høy det funnet av hvor ildgjøreren er og ærette av tøyre, så høy det ikke gjør sint. Det er gjør gode om samfunnet og landet og høymenen, og nå tænast du. Og nå tænast, og nå godelig tænast du ved at drepa deg. Leser Rom i brev 13. Hatt jeg med forstand på fyrir forhundraren siden, og trehundraren siden, og tveindraren siden, så man mister forstand til øynafyrne, jeg var ikke nær. Så blei man så bleiter og humaner, og for å kalla det akkurat, nei, det heter genetisk, det må få
1000 timmar av salar vid djur och så är det stadverk så att den är lika väl. Nej. Vär kilo så blev det avrattade. Mördarar blev avrattade. Avrattade. I stället för det nu så man blev så. Man ser kvart sig upp eller ner. Man var ju slett näka som helst. Och så får man helt att ta sig om. Folk som säger för henne. Gör öron för nu du förnärmer hässe. Och nu måste du täckas. Till du säger också som öser dig. Det är devilrent. Det är då skojt bojt. Skojt bojt. Salmur 193. Till ens högsta tonlögare. En salmur. En psalmur. Eller en salmur. Av David. O herre. Du hever kanna mig och känt mig. Du vorst mina sitting nirri och mina rysing upp. Du skilurst mina hoxan längt bostur fra. Du omrungast mina götu och mina litching nirri och är kändur vid alla vägar munar. Du är tidigt kört ett år av mina tungo utan soj och herre. Du vorst det höjt. Du kört ett år av mina tungo utan herren var ju dumt. Han ser medan du hoxar det och medan du myntar år. Och är du sakta så var ju herren alltid. Herren är allvitande. Han ser allt. Du har omgjort mig för attan och för framman och lagt tunna hand upp på mig. Det är alltså något som vi Guds böden känner till. Att herrens hand är av oss. Herrens hand är av mig. Han är bära vart jag leder kun. Så håll dig denna. Du! Du är bestämt demoniserad eller besett. Du är bara så ytterligare här. Du har hört i egna. Du är bara så extremer här. Ja. Det blir Jesus ösne. Det blir Jesus ösne. Paulus ösne. Peter. Moses. Alla dessa männen i Bibeln. Kunde vara extremt bleiter. Och extremt härder. Ösne Luther. Det var ingen härder i en Luther. Och det var ingen bleiter i en Luther. Och vet du vad? Det är ingen blädar en god. Och det är ingen herrar en god. Kan du bara fortälla där. Och det här kommer till att sucha. Visst att du inte vända om och i sanduasko. Och djävart vissen drapen hon. Stefan Klein tog en klatte. Jag säger det här. Att öll fosterturka inte ska bannast. Hon ska vurscht bannast. Rönt så du tödd. Du får skalta i lortan där klotte. Starblindor. Slugur kunnlöjt är av underfotlar för mig. Han är höver och jag kan inte uppnå han. Kan inte fäta till hur så stor och god är. Kvär ska jag färra från andra tunnen. Eller kvär ska jag flytta från närvaro tunnen. Om jag står upp. In i himmen, du är här. Om i röjum mina bruk. Och i helvete, så är du är här. Här som är god att åka det, men han ser det. Han var dumt i här. Om du är dömd till helvets eld. Om ett här som vantar morgonsins och dväljest och gör en yttsta part i havsins. En ta här ska han du löja med. Och din högra hand ska halta mig. Om jag säger visserligen ska myrskri hilja mig. Kjolt natten ska vara ljusk omkring mig. Ja, myrskri fjallar inte för det här. Men natten skojnar som dävaren. Myrskri och ljusk är bäge lojka för det här. Ty att du har åt min nöjro. Du har däckat mig, hållt mig, däckat mig. Och i mörlöjve, mörlmöjnar. Och i mörlövna så kom Guds närvaro här och däckade han. Hållde han. Varte han här. Hick, här kommer han. Här kommer han. Här är han. Lite klumpen här. Nu växer han. Det. Och nu blir han så stor. Hick. Åh, nu kommer han ut. Vet du att i Korea. Ta ett vatten i fötter i Korea och Japan. Vet du att det är allt höj.
så vil det råkna som 90 måneder gammalt. Og ta i det veri født til 30 måneder, ta fytelda 8 år gammalt. Det har forstand på atlanen. Tidigt i landsgrusnum är det näkren helvetes mördarar vid kaos, bort och i höjta hålla helvete. Ta var ett god till det då. Minnes du på en aljautegrån ta att standa framför Guds asjön. Han kommer att döma dig till helvetes eld. Vi såg en av Hitler, Mao och Lenin och Ceausescu tycker att mördarna dävla pakt till det då. Og tid hekser i ætlens nye politiske ungdomslokken og vil jeg trusta og nu fyrir rundt om Atlantia samla pengar inn til jeg hjelpa konene fra til Danmark at tekka at drepa sinne fostor til få et nossaspark fra mer og fysuspark fra mer til vare hirva jeg ut i henne til gare helvides pakk. Ikke vise deg noen minar hord, det kan jeg si at deg kun. Du har dekka mig i mål munar. Ja, jag vill prysa till här till att jag är ötaliga och undersämliga gjördor. Han tåsar här om Guds värsk i mål munar. Jag, säger David, jag är inte fastru, men ta i vär ett avfört baden. En kona vär vid baden, hon är inte bara på vägen. Det är inte möjligt att kalla ett avfört baden för att bära ett fastor. Det är ett avfört baden. Det är baden och i mörlöven. Och konan är våren vid baden. Det är baden. Jag vill säga att du är äldre. Att det är ett baden. Du har tagit för ett avfört fastor. Undrunar värld är det värsttunne och till att salmoen vajt höllt väl. Mot tillfär var inte fjallt för det här. Inte fjallt för det här. Mot tillfär var inte fjallt för det här. God sa hans att tillfär. Tvär celler, fyra celler, åtta celler. Ta jag var gördor i London och i London kvär och i Mörlöve. Ta jag var gördor. God sa han här. Då jag var gjördor i London och kynstriliga virskavor. För virskar han? God som skapade okra fyrst och föräldor. Han skapade okra arva enlöggare, okra DNA. Och så kommer två föräldor här. Och så myntas ett människa och i möjlig. Det är gott skaparverk. Och god ser det. Och han hyller det vid sin hand. Och här som Paulus. Jag väljer han till apostel. Nu kommer han här. Här är Jeremia. Jag halter han från möjlig. Jeg halte han fra Mørløyve. Jeg og jeg ønsån. Som ble født 16. april 2000. Da jeg var første 20. i Osland, i Jekka skole her, da ble jeg i et halvt år god om at jeg var med kone og familie. Jeg fikk så, eller jeg tok meg denne kone, da jeg i 17 var frafallen, og denne vantrykkvande kone, som så rundt fra meg. Men vi henne fikk en sånn. Tror jeg at jeg be her i et halvt år, at når skulle at vi kom hjem, knelle over sønnsen og be, og da jeg bygde, en dag, skulle jeg ikke røse meg opp, så sier Gud, jeg var 60 år da, Gud sier, Arne, du er 30, kjemte at jeg en sånn. Og han var gjetten. Miskajis i 1905. Og føtter i april 2000. Jeg fyller i januar. Jeg var trutt av mannen i vittrett og han ble føtter. Og jeg sier vi konene at han sånner. Og er noen av vi skanner. Jeg sier, hvordan var det det? Gud fortalte meg det, for i fyrre år han sier han det. Og vurst var det det. Vurst var det det. Det var en sånner. Men Gud säger, Arren du vill träda på, kommer du att äga en sån?
4 år har han på fattor. God visste om han 4 år har han på fattor. Og God sier vi med ta. At medan han var med olive, var han sånn om åren. Nu du hørst det her. Du hørst Guds ord. Du hørst min vittnesbord. Du ser man all jautegrån. Er det Guds avværing til sikken? Som stadigvæk vil jeg fremja og arbeide for fosterdøkken. Vent deg ikke om nå. God ser det kun. At han har tittet finnes av avværingen her. Nå er det tid. Ett såmål. Åtta en ombering. Det kan dømmer være verre. Hvis det nå ikke vender om. At han har tittet hørst Guds ord. Se Guds grunnkjevinger, og finne mye vittnesbord. Det åtta en ombering, og åtta en ombering. Det anka avsekan, anka ombering. Det kan dømer være strengere, hvis det nå ikke vender om. Og du, Stefan Klein og Klagsvøk, du skal selv vende om. Du får mye kjeje, klatte du erst. Kjør så vel.